Om du vill dela din Android-telefon till de trådlösa skärmarna så ser det lite olika ut på vilken modell man har. Men jag tänkte visa här hur det ser ut på Samsungs telefoner. Börja med att kontrollera vilken skärm du vill koppla upp det mot. Swipa sedan ner för att komma åt Action Center. Här nere ska vi leta efter en funktion som heter Smart View. Vi klickar på den och sen så letar vi upp den skärmen som vi vill koppla upp oss mot. Och nu har vi delat vår skärm.